Hejsan, hejsan allesammans. Marina Bast från Kolbinär TV här, tillsammans med Paul Snellman. Och vi är idag, som ni ser bakom oss, vid bikuporna. Och vi är ute vid, var någonstans är vi? Vi är långt ut i skogen. Det kallas Brunniskogen, här mellan Riksåttan och Kolbyvägen. Finns det några liksom lagar på att man måste, hur långt man måste ha den från bebyggelse eller? Det finns inte några lagar för det egentligen. Det är nog vad man är överens med markägare och de som bor nära. Som i städer hade vi på bostadsområdet till och med. Hur kom det till, eller hur kom du på att du skulle börja med biodling? Och när har du börjat med biodling? Det var 2015 i arbete vid Snellman. Så började vi diskutera att alternativ vad man skulle kunna göra. Så började vi tala om biodling. Då vi stuckade på nedkärningarna. Det var en som hade en biodlingsbok som jag fick låna. Hade lånat boken och svärfar sin och så lånade jag i sin tur av ha vägen är det. Skådde mycket klippet på YouTube och försöka ta in mycket och lära mig. Så 2016 köpte jag två samhäll som först. Och så samma sommar så var vi till en 20 samhäll och så blev vi 14 och så har jag ökat på och nu är vi uppe i 60 egentligen. Så. Oj, hela 60 samhäll. Hur många samhäll har vi här nu då? Det finns en 10 samhälle ungefär. Per bigård så här vad naturen kan erbjuda som i nektar åt bie. Det är ungefär en 10 samhälle. Beroende på området och vad man har. Hur många ställen har du bikupor på? Hur många liksom, olika områden har du på? Jag har Åmans, Långskogen och så Klubbhagen och så Jessi har jag fel till. Så det är väl en 8 ställe ungefär som jag planerat att ha upp till 100 samhällen, men får se hur det blir. Hur är det då, alltså, om man tänker på ett samhälle på 60 samhällen som du sa att du har nu då. Vad leder det till? Hur mycket honung leder det till? Ja, en 2500-3000 kilo kanske som max. Så det är nog faktiskt flitiga bin du har? Ja, man kan få. Det talar om en medelkör på 35 kilo, 40 kilo, men jag har nog fått kör där som är större än här som per samhäll, kanske upp till 80 kilo eller till och med mer som maxkörd. Låter nog jätteintressant. Vi ser inga bin nu som bäst. Vad beror det på? Det här vädret är lite för kallt och så här skulle måste nog vara tid mot en 20 grader och soligt och för att de ska vara ute och samla nektar. Vatten behöver de förstås nu till yngelsättning så. Så här samlar de säkert idag nu. Just det. Så ser vi där bakom så ser vi någonting som röker. Det ser ut som en kanna. Vad är det då? Här rökposten och här lugnar ner bina för de tror att det är skogsbrand. Och så fokuserar de på att de full honungsmagen med honung. För att om det blir dåliga tider och om det börjar brinna i skogen så de kan som flyga iväg och rädda sig själv. Okay. Just det. Och därför kan vi stå här utan huvor än så länge och handskarna i handen. Men sen så småningom så ska vi säkert se lite närmare på dem. Alltså biodling är ju någonting som är helt nytt för mig, men honung älskar jag. Och det finns ju också andra djur än Nalle Puh som älskar honung. Och det har du råkat ut för, förstår jag. Ja, jag i våras jag kom så det var faktiskt där samhället i det bakom det som det var omkulvält och björnen hade drivit sönder ramar och ätit upp honung och det som fanns. Så. Men samhället klarade sig och jag fick plocka ihop dem tillbaka. Så. Det gick bra. Bra, bra så det klarade sig. Hur mycket bin finns liksom per samhälle? Vet du det eller ungefär? De brukar nog tala om att det kan finnas upp till 60 000 eller till och med mer i ett starkt samhälle. Under den här högsäsongen på sommaren förstås. Så sa du ännu att det beror på naturen runt omkring hur stort samhälle eller hur många samhällen du kan ha på ett ställe. Hur ser du det? Hur vet du hur många samhällen du kan ha på ett ställe? Man måste nog nästan prosa fram för att se att om körden är låg på ett ställe så lönar det inte sig att utveckla det stället och ha mig på det. Det är lite så som man måste tänka. Just det. Det kommer så mycket information så vi ska säkert gå lite närmare de här bikuporna så småningom och ta en titt på hur en bikupa är uppbyggd. Nu står vi här i full mundering med Paul bredvid två bisamhällen. Och hur är det när man har en sån här dräkt på sig? Blir du någon gång stucken?
Jag blir nog riktigt ofta stucken faktiskt. Men oftast är det de små steg som får genom kläderna eller handskar. Och du har inga reaktioner på dem eller? Ja. Har du blivit van? Jag börjar nog svälla en tur och jag där sticka, så jag skaffar en epipenspruta. Men jag har nog lugnat ner sig och vet jag om jag har blivit van eller. Du har utsatt dig så mycket så du har blivit van. Berätta lite om det här bisamhället, hur det är uppbyggt förrän vi tar en titt säkert in. Det här är ett samhälle och här består av ungelrymiga länge ner. Och så kommer ett spärrgaller som gör att drottningen som är större än adabien, hon slipper inte upp genom spärrgallret. Men arbetsbina som samlar honung till slipper, för det är ju mindre. Och så här gör att det kräkar upp och börjar samla honung i honungslådorna. Och förhoppningsvis då så får man under en sommar lägga på så många som möjligt i det, så blir det storkörd. Vad talar vi om för körd i ett samhälle? Om vi pratar om ett samhälle bara, liksom att finns det någon liksom mängd som du kan säga hur mycket ett samhälle kan ge honung per år? Om min erfarenhet så 35-80 kilo kanske. Så det är en hel del honung. Hur ofta kördar du? Hövoskörden är ju på hösten, då tar man ju som bort all honung före man börjar ge socker. För på vintern så lever det ju på socker. Så man tar bort honungen och lägger till socker. Men då kan jag ju så jag körde fler gånger under sommaren. Om jag vill sälja nyslunga honung, det är ganska eftertraktat, så det vill man ju få tag i åt konsumenter. Absolut. När har du kört det här samhället nu sist då som är, vad sa vi att här var en 10. 10 samhällen. Jag tog av 6 samhällen, tog jag igår 100 kilo igår. Så här jag började slunga idag till hem. Oj, hur går slungande till sen? Liksom? Hur liksom länge tar det förrän du har från, ska vi säga, slungande tills färdig honung till konsumenterna? Nyslunga honung får man ju dagen bak ett man har slunga. Samman har hindrat sili och skum och så. Men i det här jag säljer affärer som är umpad honung, då behöver man ju tillsätt honung som är färdigkristalliserad, så att kristallisationsprocessen kommer igång. Och då tar det ju lite längre än veckor eller så. Hur länge står sig nyslungad honung och jämfört med då den som du säljer till butiken? Honung står ju sen lika länge, men en nyslungad honung är ju rinnande och det gör att det kristalliserar okontrollerat. Vilket gör att det kan komma storkristaller. Och man umpar in småkristaller, vilket gör att hela honungen bildar samma sorts kristaller som du tillsätter. Okej, just ja. Intressant. Nu får vi säkert ta en titt på själva upp, eller hur det ser ut in i en bikupa. Ja. Vi får lite mera rök så att vi lugnar ner sig. Det här är ett viktigt verktyg som vi använder hela tiden som biodlare. Då bina kittar ihop ramar och lådor så behöver vi bräckgipi. Just ja, precis. Det här är en honungsramp. Nu har vi ett bi på mikrofonsidan. Ett bi vill vara med och säga sin åsikt. Och det här, bina täcker honungen då är färdig. Det här fuktigheten är ner tillräckligt lågt så täcker bina. Men det här är som på gång till bli täckt, så det här är inte riktigt redo att köras ännu. Okej. Men snart. Hur länge tar det? Jag tittar på bien som är på min mikrofon samtidigt. Hur länge tar det för en ska vi säga ett sånt här ett täckt? Det beror nog på omständigheter lite, ja. Men då de samlar in nektarn så är det ganska fuktig och våt. Och det bör ju som bina vädrar ju kupan och törkar upp honungen. Här har vi mycket bin, arbetsbina. Finns det olika raser av bin? Ja, det finns krainabin och italienska och så bokfastbin. Bokfast är det som jag väldigt till hålla. Okej. Vad har de andra för fiender än björnen
som var hit. Här finns Ungelruta, vilket är värsta. Som tur var så har jag inte träffat på henne. Men här som ställer till mest problem i hela världen är ju varroakvalstret. Okej. Som angriper Ungel och försvagar samhället. Och då samhället blir försvagat så är det får större angrepp av olika virus. Finns det mycket av den liksom i bisamhällen? Jag motarbetar nog hela tiden varroakvalstret. Jag kör bort drönarungel, vilket är det här hanbin. För att varroakvalstret väljer att fara på det här hanbin, för det utvecklas under en längre period. Så om man kör bort det får man också bort det här mycket varroakvalstret. Men annars så behandlar jag, till att ej honung, så behandlar jag med organisk syrula. Så det är det som är medicinen mot det? Okej. Här tar vi låda efter låda. Och här ser vi det här gallret som höll då, som du förklarar att det höll bort drottningen, så att drottningen inte kom upp igenom. Jag kan säga att det vimlar faktiskt med bin här runt omkring nu. Vi är verkligen in på deras revir och förstör deras arbetsdag. Ja, kan vi se att de har samlat pollen och nektar som de har samlat som har varit i honung och pollen har de på den här randen. Pollen behöver de för att ungla ska få protein. Det här stör vi är ju hanbin, drönare. Det där är drönare. Och de kan inte stickna. Nej, de sticker inte något. Och de dör genast efter parning. Och de små bina? Här är honbin, alltså här är arbetarbin. Här är arbetarbin, ja. Just det. Vi ska se om vi ska se drottningen. Oj, på jakt efter drottningen. Nu har vi täckt ungel. Ja. Och öppet ungel. Det man behöver göra mycket på sommaren är att man behöver se till så att det inte väl blir svärm. Så man tar bort svärmceller om man hittar. Okej, hur går det till? Det går nog till bara så att man ser om drottningen har lagt ägg i det här, en svärmkopp. Om man har gjort det så måste man göra åtgärder. Just. För att motverka svärmningen. Det är nog en hel del bin. Jag måste upprepa mig själv. Hur många bin fanns det i ett samhälle ungefär? No, det är 60 000 skulle jag säga. Ett starkt. 60 000 i ett starkt samhälle. Nej, det här finns inte så mycket med. Nej, men det ser väldigt mycket ut. Bina tycker om mikrofonen verkligen också. Ja, de är väldigt stick med i ansiktet. Ibland hittar man inte alls drottningen. Nej, just det. Ja, man hittar inte alltid drottningen. Är hon betydligt mycket större så att vi verkligen ser att det är drottningen? Ja, man ser nog. Så brukar vi märka med varenda år har en skild färg som vi märker ryggen på. Okej. Vad har den för färg i år? Det är blå i år. Blå färg på drottningen i år? I fjol var grön, året för det var röd och året för det var gul. Okej. Okay. Och per samhälle finns det alltid bara en drottning? Ja, i princip. Okej. Okay. Det här är en tydlig svärmcell som man kan se om det har lagt ägg i. Där finns inte några ägg. Okej. Okay. Det här är nog lite spännande, måste jag säga. En helt annan värld.
De gillar nog inte alls att vi är här och stör deras arbetsdag. Jag hittar drottningen den här gången. Drottningen håller sig väl gömd idag. Och skyddad av sina väktare och arbetare. Så ska vi ge dem lite arbetsro så att de får fortsätta producera härlig honung. Nå, nu har vi lämnat bina i fred vid bisamhället och de får fortsätta sitt arbete med honungen. Hur länge tror du att det tar förrän du kan plocka honungsramar fyllda med honung på det samhälle som vi såg just? Kanske en vecka eller två beroende på vädret. Så de är nog flitiga och jobbar snabbt. Nu står vi sen vid en låda som liknar i mina ögon en liten fågelholk på något konstigt vis. Men berätt för oss, vad är det för någonting? Det här är en svärmfångstkupa som vi har. Om en svärm far för mig så man vill ju inte gärna att det ska finna en skorsten. Så då är det bättre att man har en kupa som man far i. Och så får man tillbaka och kan installera en ny kupa. Just det. Så att inte den försvinner till någon annan bifarm. Ja, eller hej, om de får dina kostein, hej, det är som är problematiskt. Precis, just det. Ja, nej, inte ska jag vilja ha en bisvärm i min kostein. Nej, men det kan nog bli besvärligt. Det kan det bli. Nu har du en låda i din hand. Berätta, vad är det för någonting? Det här är som en minibikupa. Och här kan man behöva om man odlar egna drottningar. Och man är ju i ständig behov av ny drottningar. Drottningar ska bytas ut om man vill förstå bigården. Och för den skull så behöver man med drottningar. Så för att få en ny drottning så tar man en larv och lägger en larvar om. Så att säga, man tar en larv och lägger en ny ram. Och så lägger man här ramet i ett samhälle som inte har en drottning. Och då vill det samhälle dra upp en ny drottning, vilket gör att de kommer att producera en drottningcell över det larven man lag. Och då har en mogen så kan man ta den cellen och lägga in i ett sånt här samhälle. Om man tillsätter foder, alltså socker eller honung och en drottningcell och bin. Och då drottningen är cirka en vecka gammal så flyger hon iväg och parar sig med traktens drönare då, alltså hanbin, och kommer tillbaka. Och då har man en ny drottning att körd från det här då, som man kan tillsätta ett samhälle eller göra vad man vill med. Man kan ju köpa drottningar och få dem på posten, men det är ganska dyrt. Vad pratar vi om du ska köpa en drottning? Nå, 40 euro cirka. Men jag har nog sitt priset på 500 euro, men då är det som insemineras och är nog skillnad. Hur mycket drottningar odlar du per år eller får du fram per år? Hur mycket man väl tar fram egentligen bara. Jag har lite dåligt med tid, jag skulle behöva vara aktivare i år än vad jag är. Men, så tyvärr har jag lite för gamla drottningar säkert nästa år. Men ett 20-30-tal kanske. Så då klarar du dig. Så du borde du göra det där nästa vår nu då igen? Eller är det någon skillnad på årstiden när du gör det? Det är nog på försommaren det ska ske. Det finns tillgängligt med drönare som kan para sig. Och drönaren dör ju genast efter parning. Just det. Och så pratar vi lite om, vi pratar om att det fanns olika raser av getingar. Eller bin, inte getingar utan bin. Vad finns det för raser av dem? Det finns italienska och så finns det krainerbin och bokfastbin. Bokfast är det jag har väl att sats på att jag kommer från England från Buckfast Abbey var en munk som satsade på att få fram bi av olika korsningar. Har rest mycket runt i världen för att hitta det perfekt bi som man vill ha. Så det är perfekta bin du har här nu? Ja, det finns ju för- och nackdelar med alla raser man har. Men, och då är det efter en, om man har en renrasiga drottning så hennes åkan kan få
och Paracel, och sen så har man kanske, man får vad man får då, om Paracel med den här traktens drönare. Så det är svårt i sig vad resultatet blir. Honungslungan funkar med centrifugalkraft, vilket gör att allt honung slungas ut uppåt kanterna på det här och rinner ut i och så ner den där. Nästa skede är silning av honung. Och då honungen har fått stå så flyter allt skräp och vaxrester upp till ytan och pollen. Och då ska man skyma av ytan för att få bort det mesta. Sen ska honungen inom en dubbel sil som är med grova maskor och sen finmaskigt nät. Och då honungen är silad så är den redo för upptackning som nyslungad honung. Nästa steg är upptackning av honung. Och vi brukar ha på glasburk. Och kontrollvägning på våg. Välkommen till Kolbyholm.